了。Jävlar, anamma! Perkele! Är det någon som vill komma och hjälpa här? Let's get you back in action! Thank you. I am in your net. Är det för vapen han har den där jävla nere? Fick ni den här sist jävla där nere? Nej, fan! Var fan är han då? Har du gjort kommer du någon gång att ta mig när ni hoppar ner? Yes, sir! Svarten! Are you dead, mister? Vi sniper dig från höger sidan. Du, jag tror den är close här. Han droppar in. Jag downade nu det här. Team wipe. Team wipe. Det är det två team wipe, eller? Down till höger eller? Jag har inga mer RPG här. Nej, jävla skit i mig, jag har gasmask, Vad jävla sniper har vi där då? Fuck, det här rotationen är det är en rätt fram på berget, ja det fick han. Ah, han ligger här ju. Helvete. Bra. Då är det folk till vänster nu bara, eller? Eller hostar de här ner? Aha, fuck off. Okej. Okay, var en jävel kvar. Ja, är det snipern upp till vänster här, eller? Oj, oj, oj! Vart fan kastade han då? Vart? Oj, down nästan här själv. Idiot, jävel. Snyggt! Jävlar vad bra pojker! Tyckte ingen av dem var speciellt rolig. Nej.